Jag gillar att bryta om en sån lite udda fråga som inte är hemma. Det brukar ju alla fotbollsspelare gilla. Hur går det med kontraktsförhandlingarna med Blåvitt? Tänkte jag också. Vi är på väg mot någonting, men vi är inte framme vid målet om man säger så. Så vi håller på och diskuterar, och vi har haft två snack där vi har suttit ner och det går framåt i alla fall, men jag hoppas på en lösning imorgon eller ikväll eller om 10 minuter om man säger så. Men så kommer det väl inte bli, men vi får se här vad som händer. Jag väntar på att på ett nytt snack här då, så får vi se vad som sker där. Din agent Fredrik Risp sa ju här att du inte ens har velat lyssna på vilka andra anbud som har kommit in här. Att du liksom har sånt fokus på Götet. Är det så? Vi måste höra på vem det är som är intresserad. Nej, jag läste den artikeln. Det var inte direkt jag som låg bakom den. Men vad ska jag säga? Det har varit lite luddigt sådär. Och, konkret. Det har funnits lite snack. Men jag har väl lyssnat. Men samtidigt jag har inte tagit till mig det. För jag vet att det är ändå ett stort enormt steg mellan att folk tittar och snackar och så vidare till att man väl ska sitta på något flygplan någonstans, jag vet inte. Så jag har varit med ganska länge, så jag tar det med ro om man säger så. Men du menar att Risp bara hittade på att du inte vill höra om andra klubbar? Du får visst höra om andra klubbar. Nej, jag har väl mer sagt till honom att jag vill fokusera på Göteborg helt och hållet. Så är det verkligen någonting... Är det United som ringer liksom, så får du höra det? Ja, nu ska vi inte överdriva, men i princip så. Jag vill liksom inte ha några utomstående grejer riktigt. Och jag har ju varit med ganska länge, så det är inte så att det stör mig. Men jag känner bara att jag behöver liksom inte veta... allt liksom. Så han sköter det där bra. Men du, John, får jag fråga bara, lockar det inte att dra till Kina eller till arabvärlden och tjäna, alltså passa på att tjäna enorma stålar här? Man inte riktigt vet hur lång karriären är och så vidare. Kan man inte vara sugen på att ta något år där och hava in? Det är klart, men samtidigt är jag målvakt och då är det en extremt begränsad marknad. Och bland annat så är ju Asien i stort sett helt stängd. Just Kina, de tar inte in utländska målvakter, och inte Japan och flera andra asiatiska länder heller. Så typ Kina är ju helt stängt om du är målvakt liksom. De har ju bara inhemska målvakter. Så det är ju... Och skulle de eventuellt ta in någon, så och i och med att de bara har en kvot på x antal spelare, 3 stycken eller vad det är, så spontant så tar de väl i sådana fall in någon forwardsstjärna eller någonting, skulle jag gissa. Men det är klart att det säkert hade varit intressant, men det är svårt för målvakt kan jag säga.